Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalendervisning. Idag ska vi visa L'Occitane, deras, det är inte så man säger. Och varje år blir ni så jävla fisförnärma att jag uttalar skiten fel. Och i år skiter jag bara i det, jag tänker säga L'Occitane, det är bara så. Och det här är deras billigare adventskalender. Jag har också efter den här planerat att öppna den större. Den står här vid mina fötter och jag hoppas att ni är taggade. L'Occitane är ett kroppsvårdsmärke mest, men de har också saker till håret, ansiktet och så, och är ett franskt märke som ni hör på mitt uttal. Och det här är ett märke som jag är väldigt bekant med. Ni brukar inte vara supertaggade på den här adventskalendern om jag ska vara ärlig, men jag kunde inte låta bli. Jag kunde verkligen inte det. Så, låt oss öppna adventskalendern. Och det här är alltså den lite billigare varianten. Den är inte jättedyr. Jag kommer länka både den stora och den lilla här nedanför. Och L'Occitane är inte heller jättedyrt och inte heller jättebilligt, utan det är det här mellanläget liksom. Så låt oss börja med att öppna de här. De här brukar se ut ganska mycket same same år efter år. Jag vet ganska väl vad jag förväntar mig utav den här kalendern. Lucka nummer, för det första, supersöt. Jättegullig. Det är små ritade kyrkor och byggnader och träd. Och den är jättefin i färgen. I really like it. Jag gör verkligen det. Och i lucka nummer ett, som jag inte kan få upp, så är det, åh, jag älskar det när de har papp inuti så jag kan återvända hela i kartong. Det här är L'Occitane's Gel Cream och deras Cooling Hand Gel. De här luktar, vad ska man säga, jättegott är min enda beskrivning. Den är citrusig, väldigt fräsch, och gel handkrämer är väldigt nice. Jag kan säga det att L'Occitane, deras handkrämer eller handprodukter är magiska. Jag hoppas verkligen att vi får deras så här bestseller original handkräm, för det är min ultimata favoritprodukt från L'Occitane. Men den här är jättetrevlig och luktar som en stark, väldigt fräsch citrusdoft. Super nice, I like that. Ett, jag höll på att ta tre direkt. Älskar att jag tappar bort mig på lucka nummer ett. Så jävlans bra. I lucka nummer två så har vi ifrån samma serie deras Verbena Body Lotion. Den här luktar också jättegott. Alla L'Occitane's produkter luktar jättegott. Alltså de är fantastiskt bra kurerade på dofterna tycker jag. Så en liten body lotion i samma serie som handkrämen. I lucka nummer tre så har vi, är det duscholjan? Den är riktigt nice. Ja! Det här är mandelduscholjan. Jag har varit såhär, jag behöver inte testa den, jag behöver inte testa, men den här är magisk. Det är alltså en olja som emulerar väldigt enkelt med vatten, så den är jätteskön i duschen. Luktar väldigt starkt utav mandel, för det är ju en mandelolja, men den luktar väldigt fräsch för att vara mandel tycker jag. Jag kan tycka att det luktar lite tungt annars, och det är alltså till kroppen. Jättetrevlig. Jag som är väldigt väldigt torr och har mycket eksem och sådär, älskar kropps eller shower oils, speciellt om du är torr och så. Really nicely. Hittills så börjar den ju likadant som den alltid gör. Ja du, det är bra att veta vad man letar efter, hörni. Här fyra. Det tog en stund. I nummer fyra så har vi också, Almond Oil, eller Amande, deras serie med shampoo. Jag har inte testat den här, jag har tänkt att jag ska göra det, men jag har inte gjort det. Jag luktar också jättegott. Hoppas att det kommer ett matchande balsam, för då skulle jag nog kunna tänka mig att behålla de här och testa dem. Väldigt kinkig med mina shampoo och balsam. När jag hittat någonting som fungerar så använder jag det gärna för alltid. Men den här luktar helt magiskt. Jag undrar om det är min kompis Emma som älskar den här doften så himla mycket, för någon i min närhet brukar alltid få Amande-serien utav mig. Det kan vara Emma. Och Emma har ni hört om tusen gånger. Love her. Hey boo, om du tittar på det här. Sen har vi fått deras cream för ansiktet. Nu ska vi se om jag bara kan få ut det. Jag är så skit under naglarna av de här kalendrarna. Det här är Precious Cream till ansiktet. Har inte testat. Jag har, tror inte, och jag kan ljuga nu, men jag tror inte jag testat någon utav ansiktsvården från L'Occitane, för att det är ganska mycket eteriska oljor. Och för er som inte vet det, så är eteriska oljor är ju liksom naturens doft. Ja men det är helt enkelt eteriska oljor, och det kan irritera ganska mycket om man har känslig hud. Oftast mycket mer än om det är tillsatt parfym. Och jag vågar inte sätta det i mitt ansikte för att göra det att jag är för känslig. Men deras Precious Cream, jag säger inte att det är så, jag bara, det är därför jag inte har gjort det. Men allt luktar ju very nice, den här kalendern luktar ju väldigt fantastiskt. Åh, älskar den här också! Det här är deras körsbärsblomma, det här är handkrämen antar jag, ja.
handkrämen i cherry blossom, och den här luktar också så jävla gott. Om ni någonsin varit på Ritual så har de en vit serie som heter Sakura, och den luktar jättegott, men jag får migrän av den så det smäller om det. Och det här är liksom, det här är som babysyster av den. Det här är mycket mycket mildare körsbärsdofta, körsbärsblomma doft. Super nice. De här är super smidiga med sig i handväskan, även om de är väldigt små. Det är ju på grund av att de är små som de är väldigt smidiga givetvis. Sedan har vi fått deras verbena, samma som vi fick där i början hörni, deras shower gel. Jag tror att det är Fredrik som tycker om de här också himla mycket. I love that one. Som sagt, de är jättefräscha, väldigt citrusig. Like that. 7 var det va? 8 har vi här uppe. Där har vi en liten tvål. Och den här tvålen är jättebra att, nu ska vi se här. Det här är alltså, innan jag säger någonting om den, Savon Extra Extra Gentle Soap Milk with Shea Butter. Den är jättebra att tvätta beautyblender mot och tvätta kroppen med, för alltså den här luktar så gott. Det här är för mig typ den bästa tvåldoften i hela min värld. Min mormor luktar så här. Hela hennes hem luktar så här. Har gjort hela min barndom. Och det är helt fantastiskt. Sniffly snuffly. I love that one. Gud så fjantig jag är idag. Jag har öppnat 2 andra kalendrar idag som ni fick på kanalen, vad jag gissar igår. Jag vet inte riktigt när de här kommer upp i ordning. Klockan är väldigt väldigt sent när jag spelar in de här, för att jag inte kom till skott idag helt enkelt. Lucka nummer 9, och därför är jag lite tramslig trams. Och jag har en energidryck här någonstans som jag nu har slävat bort på mitt bord. Sen har vi mer ifrån Amand, och det här är deras conditioner, ja! Då ska jag testa conditioner och shampoo ifrån de här. Jag håller på att testa en shampoo balsam nu som jag inte alls tycker om. Och jag har beställt hem mina favoriter ifrån Davines, men de har inte kommit än. Så jag kommer säkert behöva ha en dusch ändå. Så jag slänger in de här emellan tror jag, det luktar helt sjukt gott. Balsamet var mycket mer söt än de andra. I love it. For us. Jag vet inte vad jag fått det där ifrån. I love that for us, but I love that for us. Det är någonting som jag har myntat själv tror jag. I lucka nummer 10 så har vi lite mer. Vi har Ultra Thirst Quenching Cream. Och det här är deras, det är en ansiktskräm, jag vet inte, jag har ingenting att säga om dem här för jag har inte testat dem, så jag behöver inte tjata om dem. I'm sorry. 11. Hittills så är den här kalendern jättebra tycker jag. Sen har vi också ifrån Amand deras handcare, och den här är lite tjockare än de andra om inte jag missminner mig. Gud, jag har inte tyckt om doften på den här tidigare tror jag, men de här luktar så himla gott. Jag älskar ju handkräm, för jag är så, om ni inte visste det, för att jag tjatar bara om det i typ varje video, att jag är så torr. Så jag älskar allting som är antitorrhet. Sen har vi också fått ifrån Verbena-serien deras soap. Jag luktar inte alls lika gott som den här. Det är som knark jag ska lägga mig. Jag ska ta med den till sängen och lägga dofta på den när vi går och lägger oss sen. Okej, Fredrik har redan lagt sig, så sent är det. Foot cream for dry skin. This is really really good. Very drying. Nej, bara ska. Det här är en jättebra fotkräm. Verkligen en fantastisk fotkräm. Jag tycker inte, alltså den har det här ganska, vad ska man säga, typisk fotkrämsdoften, du vet, lite. Jag vet inte, inte pepparmint, men det är också lite så här örter och lite så här sånt som är. Och jag älskar inte den doften, men det är också på fötterna. Jag ska inte sniffa det här liksom. Fotkräm. I like that. Jag vet inte vad jag är på för nummer. Det är för sent, jag vet inte vad jag letar efter. 14. Oj, det är lite våldsam också. Vi har fått en till shampoo. Det var ju lite överdrivet, det hade vi väl inte kunnat, det hade vi väl sluppit, den här har vi haft förut. Och det är shampoo 5 essential oils. I'll need that, I'll like that. Vad var det för någonting? 15, nej 14, nu är det dags för 15. We got more. Här på den här sidan är det mindre grejer tror jag. Det här är L'Occitane's Comforting Cream Light med 5% chia. Och är det 5% chia i, då tror inte jag att den här är speciellt light. Nej, det tror inte jag. Nu har jag pruttat upp lite här. Jag tar lite. Feels very nice. Doftar typ ingenting. Doftar som tvålen ju. Okej, bara en sniff till. Jag kan inte säga så mycket om ansiktsvården, I'm sorry. 16.
Vi har också fått deras handcream med ros. Och ros, jag gillar verkligen ros. Och ibland så säger jag till er jag hatar ros, och ibland säger jag till er jag älskar ros. Och det är en simpel anledning, och det är att ros kan vara en av två saker: tantig och tung, eller fräsch och ungdomlig. Och det här är en tantig och tung. Mm. Och sen får ni tycka vad fan ni vill, men så tycker jag. Så är det. 16 var det. Ge mig 17. Mm. De har verkligen kört, det här brukar man inte göra tycker jag. De har verkligen kört på två stycken olika serier. Den här som heter, ja, vad heter du då? Verbena? Nej, det här är inte det. Det här är Vervain och Agrimus. Åh, den här skulle Fredrik gilla. De har verkligen kört på två serier oavsett. Det är den här Amand och Verbena. Och jag är inte helt angry about det, alltså. Ibland tycker jag nästan att det är lite för spretigt. Den här är jättebra. Ibland tycker jag att det kan vara lite för spretigt annars. Det här är deras läppbalsam. Den här är skitbra. Väldigt fet. Den har 10% shea butter, ultra rich lip balm. Och den är jättebra. Den är fet så den verkligen återfuktar och mjukgör. I love that one. Jag sa det i några videor sedan, det är nog några stycken nu, att vi har fått otroligt lite läppbalsam i den här kalendersäsongen. Och jag köper inte läppbalsam längre, utan jag hoardar från de här kalendrarna år efter år. Och jag kommer inte klara mig på de här som jag har fått i kalendrarna. Typ alla mina är slut från förra året, jag har några stycken igång. Och jag brukar liksom samla på mig en hög och lägga i ett skåp här. Men de kommer, alltså jag älskar ju läppbalsam, det är livet. Och jag får inte tillräckligt många år, så jag är superglad över det. 19 har jag här uppe. I 19 så har jag conditioner till det där shampoot. Det kändes lite overkill att få två shampoo och balsam i den här, om jag ska vara ärlig. Men den är inte likadan som tidigare år. I 20 så har vi fått deras dyraste produkt, typ det här är deras oven. Ja, och den var också i glas, vi kan ju se, vi kan ju hoppas att den överlevde. Men det är Loxitans typ dyraste produkt, det är deras overnight serum. Nu kommer inte ihåg exakt vad det heter här, men det ligger där borta någonstans om du vill gå och titta. 21 har vi här uppe. Och det här är Intense Hand Balm, så det här är deras fetaste. Men det är inte... Åh, jag hoppas att originalet är i fullstorlek i sista luckan. Men det är originalet i den här som är allra bäst. Den här handbombet vet jag inte om jag har haft. Jag måste se konsistensen. Jo, men det har jag nog kanske haft. Mm. Men originalet är så jävla bra. Vi får se om det kommer. Jag tror kanske att den är i sista luckan. 22. Där har vi fått Vervain och Angrumes deras body milk. Och den här som sagt tror jag är en doft som Fredrik kommer tillgång. I do not. 23. En till handkräm. Och det är deras Honey Harvest. Mm, den har jag också haft innan. Den är också lite fetare än vad de andra, typ rosen och så är. Sista luckan, snälla. Storleken. Ja, nej, jo. Woo! Det går bra nu. Det här är min absoluta favoritprodukt ifrån hela Loxitan. Och vi har fått deras super big size. I love it. Den här kommer jag miljoner procent att ha kvar. Jag kommer 100 miljoner % använda den nu. Nej, då kan jag inte röra sakerna någon mer. Men det här... Det här är dröm. Det här är topp 3 bästa handkrämer på marknaden, punkt. Och den här är ganska dyr. Så jag är jätteglad att den här kommer, den stora storleken. Det finns en mellanstorlek mellan den här och den här också. Jag hade förväntat mig mellanstorleken, men jag är jätteglad att vi fick den här i fullstorlek. Och med det sagt så tycker jag att Loxitan faktiskt har lyssnat i år. Nu blir jag jättetaggad på att öppna den större som jag ska göra efter den här videon. Men jättefin kalender tycker jag. Om ni vill testa Loxitan, som sagt, det är ju ett lite så här... I min mening så är Loxitan lite gubbigt eller lite så här så, men jag gillar det. Jag vet inte om det betyder att jag börjar bli äldre, men den här... Oh! Okej, okay, I love it. Jag skulle köpa den igen, bara för läppbalsam med tandkrämen och tvålen. Så tack för att ni tittade på dagens video. Kika på den större också när du är här. Ha en trevlig dag och prenumerera jättegärna. Bye!